suget ur liksom. Du borde komma upp på bron ganska snart. Bilen ligger på andra sidan. Kanelbullarna på kondiset är fantastiska förresten. Det känns bara som shit buildings. Hallå, jag försvinner hela tiden. Det verkar vara något som skapar stora störningar bort hos dig. Vad säger hon? Det är bara hon som pratar. Det verkar vara störningar bort hos dig. Oj! Bara, ja, det verkar vara någonting där bort om jag ser något. Oj, jävlar, okej, nu vet jag vad störningarna är för något. Vad ser du? På bron. Oj. Vi pratar om binoculars. 1, 2, 3, 4, 5, 5 hundar. Och en jävla radiosändare. Jag har en idé. What? En galen idé. Boombox och propane. Det skulle funka. Har du någon boombox eller? Jag har det. Jag vet bara inte hur jag... Ja, för jag tänker jag placerar ut massor med propane. Så kan bara har dumpat av grape shit. Se. Jo, nej, jag har. Jo, nej, jag har. Istället. Så. Vad ska jag... De borde inte vara så jävla korkade, så ja, sätter ut. Vi ser vad jag sett. Ja, kommer de. Verkar att de kollar hit då. Ska jag sätta den eller? Ja, alltså sätter så vi har klara sikte på propane. Jag sätter den här. I propane. Eller propane. Spring tillbaka. Har du sikte? Det står där. Han skjuter på mig. Vad är de andra? Ja, du måste skjuta på dig själv. Åh, helvete! Nice. Ja. Jag såg någon flyga. Han flög rätt över oss. Bakom. Så mycket sparing. Ja, jag har hittat liket. Jag vet sparing. Och hamnar där. Jag hittade liket. Ja, där jag står. Ja. Det ser jävligt coolt. Fan, det är... Ja. Nej, du som planerade var typ på andra skottet. Alltså, näst sista skottet. Jag tror du hade klar sikte nämligen så. Nej, men min gubbe skakar ju liksom i näven så... Ah. Så jävla